Runstenar. Runor var det skriftspråk som användes i Skandinavien under järnåldern. Eftersom det inte fanns papper och penna så hackades runorna in på bland annat stora stenar, så kallade runstenar. Runskriften fortsattes att användas långt efter att bokstäverna vi är vana med, så kallade latinska bokstäver, kom till Skandinavien. Vi kan därför översätta runorna till våra bokstäver. Ett problem är att runornas alfabet, så kallad futhark, har färre bokstäver än vårt alfabet. Vissa runor kan därför betyda fler saker. Exempel: K och G är samma runa. T och D är samma runa. I och E är samma runa. Den översatta texten på den här runstenen lyder: Guve reste stenen efter Olof, sin son, en dugande ung man. Han blev dräpt i Estland. Håvard högg. Ni kommer att diskutera runstenar utifrån frågorna och informationen i videon. Målet är att ni ska fundera kring hur vi kan ha användning av runstenar för att få kunskap om det förflutna, men också vilka problem som ni tror skulle kunna uppstå när man försöker förstå runstenarna. Du ska kort presentera ditt ämne och sedan förklara hur du tänkt kring frågorna. Det viktiga är alltså inte att ge rätt svar på frågorna, utan att du kan redovisa hur diskussionerna och funderingarna har gått. Fråga nummer 1. Hur kan vi veta vad som står på en runsten? Vilka problem kan uppstå när vi idag försöker läsa runor? Fråga 2. Tror du runstenen såg ut så här när den gjordes? Vad kan ha förändrats? Fråga nummer 3. Tror du det som står på runstenen kan ha hänt på riktigt? Varför? Varför inte?